Är det din dag idag? Fyll i dina namn på namnsdagstårtan.se så får du en läcker smörgåsbakelse för bara en krona på din namnsdag. Namnsdagstårtan.se presenteras av Smörgåsbutiken. Match mot Gävle ikväll. Tankar inför den matchen? Ja, vi ska försöka göra en liknande match som vi hade mot Helsingborg hemma senast. Och gå ut och ta tag i matchen, köra en hög press och vara otroligt aggressiv. Alltså, göra vårat spel. Vi ska inte tänka så mycket på vad de gör och hur de ska göra. Förlust mot Djurgården och bara, får man väl säga, oavgjort mot Halmstad. Hur mycket tänker ni på lagen som ligger under, som ligger och flåsar er i nacken? Ja, vi ska väl försöka undvika, men det är ju klart att vi märker att det är ett antal lag som närmar sig bakifrån i tabellen, så det vore skönt med en seger idag. Och vad kommer det bli det viktigaste i kvällens match att tänka på då? Ja, Gävle kommer ju backa hem mycket, så vi måste ha rörlighet och bra passningstempo som gör att vi hittar hål i deras lag, och får vi ledningen så då ska det mycket till för vi ska tappa, tror jag. I våras gjorde du själv ett par mål. Det var ett tag sedan nu. När kommer nästa mål av Magnus Kihlberg? Det var ju bara 3 matcher sen. Så det, nej, men jag tror det kan komma idag. Det är inte omöjligt. Det känns rätt så bra idag. Jag känner mig rätt så pigg. Så jag ska försöka göra mål idag.